det skogsfinska arvet för mig, det är ju alltså det finns massor som håller på med det här med årtal och släktlängder och sånt där. Och det är inte så att jag tycker det är oviktigt. Men för mig är inte det grejen. För mig är det skogsfinska, det är ju naturligtvis att vårda vårt hus och vår gård och allt vad det innebär. Men det är också en attityd för mig att vara skogsfinne. Det är ett förhållningssätt, ett sätt att vara där man på något sätt lever i naturen, av naturen och med naturen. Det som är så förnämligt med den nordvärmländska finskogen, eller den värmländska finskogen kan man säga, är att det finns så fina monument bevarade och skyddade, vilket är en väldigt viktig omständighet. Min favoritplats på finskogen så är nog precis just när man kommer in från skogsvägen och åker mot Jola och där det börjar öppna upp sig. Och man ser hela denna gård framför sig, och i synnerhet om det är lite vackert väder, så är det ju väldigt härligt. Då får man den där känslan av att det här är något stort. För att det är en känsla som drabbar en på något sätt. Det är bara så mäktigt, och det tycker jag många andra har sagt också. Att när man kommer dit och det bara öppnar upp sig så... Åh, det är härligt. Det är fascinerande att tänka på. När jag var liten så kände jag mig mycket mer som en stockholmare. Nu känner jag mig lite som en invandrare med två identiteter. Att jag är värmlänning och skogsfinsk, men samtidigt svensk och stockholmare. Och i början hade jag svårt att anamma det här, liksom livsstilen och själva allting runt omkring skog och så. Men ja, som sagt, ju äldre man har blivit, ju mer har jag ju börjat fattat. Och liksom intresset ökar också med kunskapen som man får. Liksom. Ju mer jag lär mig, ju mer vill jag lära mig liksom. Det jag tycker att vi ska ta med oss från den skogsfinska kulturen, det är nog det här att ingenting är omöjligt om man löser problemen eftersom de kommer. Att man försöker vara lite mera här och nu i det och inte framåt eller bakåt. Jag blir lite full i skratt ibland när jag... Vad heter de nu då? Myndigheten för samhällsskydd och beredskap. Med deras fina broschyrer. Där det står att du ska klara dig i 3 dagar. Alltså jag klarar mig i 3 månader uppe på Mostaporo. På sluttampen där kanske det blir lite svårt med champagnen. Alltså jag känner ju att jag kommer ju därifrån. Alltså det är liksom, om jag ska hitta min bas någonstans så kommer jag från skogen där uppe. Det är liksom, det är en speciell energi, det är en mentalitet någonstans som finns i mig, som är den här lite
lite härdiga, lite, även fast jag är uppvuxen i förorten till Stockholm, så det finns den här liksom närheten, glädjen till skogen, att uppskatta det här lite, det traditionella, det är verkligen så här kulturen så, och den här är väldigt fascinerad över hur de levde och hur det var, och just att när man kommer in där i rökstugan, här levde de, här bodde de, här sov de på bänkarna, och här levdes livet helt och hållet. Jag tror att det är en världsarvsnominering, det stärker ju en bygd, en identitet, och man kan få bekräftelse för att det här är miljöer som har betydelse. Det är våra miljöer och de har betydelse i ett större sammanhang. Det kan väcka ett engagemang och en stolthet i att engagera sig i ett bevarande för framtiden också. Bevekelsegrunderna för att jag aktiverade mig så starkt i detta, det var ju det att jag åsåg ju min hembygd och har åsett min hembygd i 70 års tid. Vad jag ska säga. Jag kanske inte såg så mycket de första 2-3 åren, jag har ju sett utvecklingen. Den har inte direkt gått framåt. Det är ju inte bara guld och gröna skogar och äga ett riksintresse. Det är dyrt, det tar tid, det är krångligt. Det är alltid någonting som måste göras. Och någon gång varje vår så brukar jag deppa ihop lite faktiskt. Och bara känna att nej, vad har jag gjort? Men då brukar jag gå in i köket och så ställer jag mig barfota på köksgolvet och så tar det ett tag och så känner jag hur det kommer underifrån. 10 generationer bakom mig som ser till så att ja, det ordnar sig. Alla borde komma hit. Ni borde komma hit och se det här. För att det är unikt. Och, ja. Kom hit.